Hej, hej! I den här videon så ska vi visa några vanliga ord för vad du gör i en bil och vad det heter när du ska börja köra bil. Så vi ska titta på vad som finns i bilen och vad du gör i bilen. Och vi ska börja och visa några grejer som finns. Här har vi först växelspaken. Växelspaken. Och den här bilen är inte automat utan den är manuell. Så det betyder att den har 5 växlar och R som betyder back. På golvet vid fötterna så har vi 3 pedaler. Koppling. Den använder man med vänster fot. Man kan trampa ner kopplingen. Trampa ner kopplingen. Och släppa upp kopplingen. En gång till. Trampa ner kopplingen. Släppa upp kopplingen. Och sen har vi 2 andra pedaler också. Det här är broms. Så det är bromspedal. Jag trycker på bromsen. Jag trycker på bromsen. Eller jag bromsar. Jag bromsar. Och den sista pedalen längst till höger. Det är gaspedalen. Gas. Så vi repeterar dem en gång. Koppling. Broms. Och gas. Och när vi ska starta bilen så behöver vi också använda nyckeln. Nyckeln sitter i tändningslåset. Nu ska vi vrida om så vi trampar ner kopplingen. Vrider om. Just det. Trampa ner kopplingen och trampa på gasen. Så nej. Bromsen. Bromsen. Nu sa jag fel. Så trampa ner kopplingen och håll höger fot på bromsen. Vrid om tändningen och starta motorn. Så, och nu har vi fri... Hade vi lite radio också? Nu har vi friläge. Det betyder ingen växel. Friläge. Vi har en parkeringsbroms. Parkeringsbroms. Vi tar ur. Vi släpper parkeringsbromsen. Och vi lägger in backen. Lägger in backen. Nu släpper vi upp vänster fot till dragläget. Så vi släpper upp kopplingen i dragläget. Vi möter med höger fot på gasen. Jag har en som kommer gå en bakom. Vi väntar lite. Så här gör vi med fötterna. Kopplingen i dragläget. Och höger fot på gasen. Försiktigt. Så nu kan vi köra väldigt sakta. Vi krypkör. Vi krypkör så vi kör sakta. Och vi backar ut från parkeringen. Vi backar ut från parkeringen. Vi bromsar. Vi lägger in ettans växel. Vi släpper upp. Vi släpper upp kopplingen igen. Och kör på ettans växel. Så det var lite ord när man börjar köra bil. Vad som finns i bilen och vad du gör med fötterna och vad du gör med växelspaken. Titta gärna på filmen igen, prenumerera gärna och titta gärna på vår spellista med körkortsteori på lätt svenska. Vi ses!